Ja du lilla Bettan, idag ska vi ut och göra en liten racingtur och skita ner oss lite ännu mer. För det är väl blött och skitigt idag nu när det regnar i 2 dygn nästan. Så det blir väl lite kul att ut och racea i skiten. Jaha, ja. Men det var det här nu. Det är ingen som får åka upp här någon mer då. Nej. Där är det fyrhjulingsspår, men där är det aldrig.